grundläggande frågorna om solidaritet och rättvisa, de kommer jag att bära med mig livet ut. Och det har jag kvar sedan den skolan under den så kallade progtiden. Och de förtvivlade säger att döden är lika för alla. Men det är väl sannare att säga att man kan dö på samma sätt som man har levt. Och att dö för förtjänst, det väger lätt som en fjäder. Men att dö för sitt folk, det väger tungt som en sten. Hey! Ja. Jag är ju naturligtvis tacksam och glad över att jag har kommit så långt inom musiken som jag har gjort. Men det har jag ju inte gjort genom korruption eller fusk eller lögn och bedrägeri eller prostitution för den delen. Jag har ju alltid stått på ganska solid grund både innehållsmässigt och musikaliskt på samma plats. Och de försöker lura igen att historien har tagit slut. Så att man inte ska bekymra sig om hur det kommer att se ut. Som om allting som har hänt förut skulle leda fram till nu. Och inte vidare, långt, långt, långt vidare. Men har vi tur så tar historien inte slut på länge än. Och det är vi som är legenderna för de som kommer sen. Men chanserna idag kommer kanske aldrig mer igen ifall vi inte tar dem. Na, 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 na. Tror du på den unga generationen? Ja, det gör jag i allra högsta grad. Ungdomen idag, de pratar ju om de globala begreppen. Alltså miljöförstöring, rädda regnskogarna, hindra försurningen, allmän nedrustning i världen. Därför att med informationssamhället så har ju världen krympt, så att de ser ju världen så mycket mindre än vi gjorde. Vi såg ju inga globala hot i framtiden. Ibland så tror jag på människorna, ibland så tror jag på dig. Och plötsligt är det hänt, jag blir inkonsekvent, så lita aldrig på mig. Du ska vara tvivlande, för du ser det du ser.